Vi ska fortsätta träna på andragradsekvationer och framförallt PQ-formen. Vi ska lösa ekvationen x upphöjt till 2 minus 4x plus 4. Och då gör vi ju som vanligt x är lika med, byt tecken, dela med 2. Plus minus, roten ur, samma sak igen. Nu byter vi 2 och så byter tecken på den sista. X är lika med 4 delat till 2 är 2 plus minus roten ur 2 byter vi 2 är 4 minus 4. X är lika med 2 plus minus roten ur 0. Men nu händer det något konstigt, så där brukar det inte bli. Där brukar det stå en siffra och så sen. Så vad händer nu? X är lika med 2 plus minus roten 0 är 0. Så vad får vi för x1 och x2 då? Och vi får 2 minus 0 är 2. Och x2, 2 plus 2 är också 2. Då får man det som kallas för en dubbelrot. Eller att det är bara en lösning. Och det är ett specialfall som kan bli. Så vi skriver dubbelrot. Lösningen kallas för rot. En lösning. Det normala är att man har två lösningar eller två rötter. Det är en sån där. Men det kan hända bra. Vi testar nästa. Nästan samma sak. Nästan samma siffror. X2 minus 4x plus 5 är lika med 0. Vi löser. Byter tecken. Delar med 2. Plus minus. Roten ur. Samma sak. Så på 2 och så byter tecken på plus 5. 2 plus minus roten ur. 2 på 2 är 4 minus 5. X är lika med 2 plus minus roten ur minus 1. Nu blev det ju väldigt konstigt. Roten ur minus 1. Nu måste vi kolla med algebra hur det här blir. Roten ur minus 1, roten ur minus 1, odefinierad. Det vill säga att det går inte att lösa. Och hur kan det vara så då? Jo, roten ur minus 1, det betyder ju någonting gånger sig själv, det ska bli minus 1. Och det vet vi ju nu att om det här är ett positivt tal gånger ett positivt tal, då blir det ju inte negativt. Men skulle det vara ett negativt minustal gånger ett minustal, det blir ju plus. Så det där kan inte bli minus. Och då säger man att det saknar lösning. Den där ekvationen saknar lösning. Eller den har inga lösningar. Så det är två specialfall. Och det som bestämmer det här hur många lösningar det är. Det är det som kallas för diskriminanten. Och diskriminanten nu, det är det som står i roten här. I roten. Allt som står i roten. Så då brukar man säga så här att. Om diskriminanten. Diskriminanten. Om den är större än 0, det vill säga ett positivt tal. Så om det här i roten är positivt tal, då blir det som vanligt, det blir två lösningar. Då innebär det att det blir två lösningar. Det är det allra vanligaste. Om diskriminanten är lika med 0, som det var i det här fallet. Då innebär det att vi får en lösning. En dubbelrot. Och om diskriminanten är mindre än 0, det vill säga ett minustal, då får vi inga lösningar. För då blir det roten ur ett minustal och det funkar inte. Det är inte odefinierat. Så det här är de reglerna som gäller för hur många lösningar vi får. Att diskriminanten är den som bestämmer om vi får 0, 1 eller 2 lösningar. Vi ska kolla vidare på PQ. För det var ju någonting med att om man ska göra PQ så måste det vara lika med 0. Ja, funkar ju bra där.
Men det fick ju heller inte stå någonting framför x på 82. Så vad gör vi om det ser ut så där? 3x2 plus 6x minus 9 är lika med 0. Här får vi inte göra PQ. Vi måste få bort 3. Och då gör vi det genom att dela med 3. Och då måste allt delas med 3. Egentligen nollan också, men den blir ju ändå 0. Men vi skriver så där. Okej, vi delar allt med 3, då försvinner ju dem. Så vi får x upphöjt till 2, precis som vi ville. Plus 6 delat till 3 är 2x. 9 delat till 3 är 3. Lika med 0. Ja, men nu går det ju bra. Så kan vi göra PQ som vanligt. X är lika med. Byt tecken. Delar med 2. Plus minus. Roten ur. Minus 2 delat till 2. Upphöjt till 2. Och så byter vi tecken på minus 3 till plus 3. Nu gör jag, hoppar jag lite snabbare i lösningen här. Minus 2 delat till 2 är minus 1. Plus minus. Minus 1 upphöjt till 2. Minus 1 gånger minus 1 är 1. Plus 1 är 3. Så det blir ju, eller plus 3 är 4. Så det där blir roten är 4. X lika med minus 1 plus minus roten är 4 är 2. X är lika med. Och x 2. Med lite grann. Och x. Nej, nu vill den inte alls. Vi suddar lite. X och x1 är lika med och x2 är lika med. Minus 1 minus 2 är minus 3. Minus 1 plus 2 är 1. Så då går det att lösa som vanligt. Så bara man ser till att det inte står någonting framför x2. Här då, här har vi minus x2. Så får det inte heller vara. Det måste ju vara x2 bara. Och det, jag tänker då att har vi minus x2, då måste vi se till att den blir plus. Och då gör vi det genom att plus x2. Och vi tar plus x2. Men nu har vi x2 på den sidan och alla andra på den sidan. Det funkar ju inte. Så då måste vi låta de andra följa med också. Vi tar minus 6x och minus 6x. Vi tar minus 5 och vi tar minus 5. Nu försvinner allt på den här sidan. Då är det lika med 0 där. Och så på den här sidan har vi x upphöjt till 2. Minus 6x. Minus 5. Nu går det att lösa med PQ. Så då gör vi det. Om nollan står till vänster eller höger, det spelar ingen roll. Så det som händer egentligen med minus x2, det är att man byter alla tecken. För det är det som har hänt. Minus x2 blir plus x2. Plus 6 blir minus 6. Plus 5 blir minus 5. Så att man får flytta så här riktig ekvationslösning. Eller så kan man bara byta alla tecken. Det gör man som man vill. Så vi tränar vidare på att lösa PQ. X är lika med. Byt tecken. Eller 2. Oj. Plus minus. Roten ur. Samma sak igen. Och så plus 5. Tre. Plus minus. Roten ur. 6 delat till 2 är 3. 3 upphöjt till 2 är 9. 9 plus 5 är 14. Roten är 14. Det har varit svårt. Och ibland blir det ju så att vi inte kan det i huvudet. Då måste vi låta algebra göra det. Roten är 14. Det är 3,7 säger vi. Vi har avrundat till en decimal. Vi kan göra så här ungefär. 3,7. X1 lika med. X2. Nu blev det för konstigt igen. X1 är lika med. X2 är lika med. 3 minus 3,7 är minus 0,7. 3 plus 3,7 är 6,7.
Så ibland blir det att vi kan inte i huvudet, då måste vi låta algebra lösa. Och så får vi avrunda. Vi tar två stycken till som är lite konstiga. Och då har vi x upphöjt till 2 är lika med 2x plus 8. Ja, men nu står det inte lika med 0 som det måste göra. Så då måste vi flytta minus 2x minus 2x. Allt måste till vänstra sidan. Minus 8 minus 8. Så nu har vi allt på vänster sida. X2, 2x minus 8 lika med 0. Nu kan vi göra regel. Minus 2 byter till plus 2 delat till 2. Det blir 1. Nu skriver jag det på en gång. Så då hade vi 1 upphöjt till 2 plus 8. 1 plus minus. Och nu tar vi roten ur. Och så har vi 1 upphöjt till 2. 1 plus 8 det är 9. X är lika med 1 plus minus 3. X1 är lika med. X2 är lika med. 2 och 4. Så vi ser till att det är så lika med 0. Då funkar det. Ja, då ska vi krångla till det ännu lite till. Minus 5x upphöjt till 2 minus 20x är lika med minus 25. Här har vi ju alla fel som går. Det är inte lika med 0. Det är inte plus på den och vi har en siffra framför. Ja, då börjar vi med att se till att vi har positivt. Det ska vara plus. Det betyder att vi ska flytta över den dit och byta tecken. Och då måste vi flytta över den dit och byta tecken också. Egentligen tar vi plus x2 plus 5x2 plus 20x. Vi tar plus 20x. Så då har vi tomt på den sidan. 0 är lika. Nu sätter vi dem i ordning. Så 5x2 kommer ju först. Alltid har de i samma ordning. Sen kommer xen. Och sen kommer de utan x. Och nu har vi kvar problemet att det är en femma framför x2. Det får det inte vara. Så vi måste dela alla med 5. Vi får 0. Lika med. X på 2. Plus 4x. Minus 5. Nu kan vi göra pq. X lika med, byta tecken, dela med 2. Så minus 4 delat till 2, det är minus 2. Plus minus, minus 2, upphöjt till 2, plus 5. X lika med, minus 2, plus minus. Då tar vi lite huvudräkning igen. Minus 2 upphöjt till 2, det är 4. 4 plus 5 är 9. X är lika med minus 2 plus minus och roten 9 var ju 3. X är lika med, nej, x1 är lika med och x2 är lika med. Minus 2 minus 3 minus 5 minus 2 plus 3 är 1. Så då har vi löst lite mera knepiga saker som måste flytta och så.